Tack så mycket. Just det, från Luleå tekniska universitet. Jag är inte teknolog utan statsvetare. Jag kommer inte att prata så mycket om uppfinningar utan mer om politik och människor. Lite grann om ekologiska medborgare, lite grann om andra typer av människor också och en hel del om politiska styrmedel. Och jag har sagt att jag siktar på ungefär 45 minuter, vilket innebär att det kommer garanterat att ta en timme, det jag har att säga. Men det finns alltid tid för frågor efteråt. Och jag tänkte börja så här, det finns två förutsättningar för det jag tänker prata om idag. Det här är den ena förutsättningen, nämligen att det råder en ganska hyfsad konsensus i forskarvärlden att de miljö- och klimatproblem som vi ser idag är på många sätt skapade av människan. Det är inte en naturlig utveckling utan det är en utveckling som vi genom våra aktiviteter har skyndat på. Det är den första förutsättningen. Den andra förutsättningen är att det här gäller alla mänskliga aktiviteter. Inte bara det vi tänker på när vi tänker på miljöförstörande eller miljöstörande verksamhet, stora fabriker som släpper ut väldigt mycket. Utan de miljö- och klimatproblem vi ser idag härstammar från alla våra aktiviteter också. Alla aktiviteter som enskilda individer gör. Ensam så påverkar jag ju miljön väldigt marginellt. Men när alla gör som jag så blir påverkan ganska stor. För vi är ganska många människor som gör ganska många saker. Och det här är ju någonting som inte är speciellt kontroversiellt heller. Naturvårdsverket pekade redan för snart 10 år sedan på att det är människors livsstil som i mångt och mycket är nyckeln till att komma och hitta lösningar på miljö- och klimatproblematiken av idag. Att vi måste hitta sätt att få människor att välja annat, att göra andra val. Att göra andra val när det gäller vad vi äter, hur vi transporterar oss och hur vi bor framför allt. Det är de stora aktivitetsområdena där vi påverkar väldigt mycket och där vi har en möjlighet att välja andra saker. Så det är den andra förutsättningen. Och då kan vi prata om miljön som i mångt och mycket ett storskaligt kollektivt dilemma. Det är alltså någonting som vi alla är med och bidrar till och som vi alla också måste vara med och hjälpas åt att göra någonting åt om vi ska hitta en lösning. Och problemet med de här kollektiva dilemmasituationerna det är att det är ofta ganska irrationellt för den enskilda individen att faktiskt göra någonting. Det kostar väldigt mycket. Ja, vi ser inte effekterna av vårt eget beteende. Om jag slutar äta kött eller slutar köra bil så syns inte de effekterna för mig. De syns långt borta, både geografiskt långt borta och tidsmässigt långt borta. Och de syns framförallt när vi alla gör samma sak och förändrar beteendet i samma riktning. Och det är svårt att få till. Så det, de problemen jag tänkte prata om idag handlar egentligen om hur vi löser det här. Hur vi löser det faktum att vi har ganska stora problem som i mångt och mycket beror på att vi gör val i våran vardag som påverkar miljön och klimatet. Samtidigt som det är ganska svårt att hitta sätt framåt. Och lite hårdraget så finns det egentligen bara två vägar att gå. Antingen så förändrar vi oss frivilligt eller så förändrar vi oss för att någon säger åt oss att förändra. Antingen en frivillighet eller någon form av politisk styrning. Och eftersom de här kollektiva problemen just präglas av en oförmåga att samarbeta. Därför att vi inte har möjlighet att kommunicera. Om vi alla är med och bidrar till ett problem och vi alla måste förändra oss i samma riktning för att problemet ska lösas. Då krävs det också att vi samordnar och koordinerar våran förändring med alla andras förändring. Och hur ska vi kunna göra det? Hur ska vi kunna koordinera oss inne bara i det här rummet? Skulle vara svårt. I Sverige, jättesvårt. Och naturligtvis på en global nivå så blir det väldigt, väldigt många aktörer vi måste kunna koordinera oss med. Och vi kan inte prata med alla, vi har inte dialog med alla. Och då får vi de här problemen och den här sista lilla uppställningen är det som kallas fångarnas dilemma
som är ett sådant exempel som man använder ibland för att visa på hur svårt det är att få gynnsamma utfall när man har flera spelare som inte kan prata med varandra. Men nog om det. Och istället så fokuserar vi på den andra vägen att gå. Frivillighet, det är rätt svårt. Så vi behöver politiska styrmedel för att komma någon vart. På något sätt så måste politiken blanda sig i. Vi måste få en knuff i rätt riktning eller någon som tvingar oss in på rätt spår. Och politiska styrmedel fungerar ju på lite olika sätt naturligtvis. De fungerar för att de förändrar våra nyttokalkyler i såna här kollektiva dilemmasituationer. Om vi är rationella individer som väljer det som är bäst för oss, då kan ju politiken se till så att det valet är också gynnsamt för miljön. Man kan höja priserna på saker, sänka priserna på bra grejer, man kan införa regleringar som straffar dem som beter sig omiljövänligt till exempel. Politiska styrmedel kan också vara väldigt verkningsfullt för att bryta vanor. Och en stor andel av de livsstilsvalen vi gör, det är ju inte val som vi gör varje gång vi utför aktiviteten. Utan det är någonting som vi har valt en gång och sen gjort till en vana. Vilket gör att vi rent automatiskt sätter oss i bilen även fast vi kanske inte behöver. Fast det går bra att åka kollektivt eller att cykla eller att promenera. Men med hjälp av politiska styrmedel kan man faktiskt se till att bryta de här vanorna. Och det finns massor med exempel på sådana gratis kollektivtrafik eller andra incitament för att göra det. För att få människor att få upp ögonen för andra möjliga livsstilsval. Politiska styrmedel kan naturligtvis vara av många olika, komma i många olika former. Och det som kännetecknar politiska styrmedel, det som kännetecknar graderingen av dem, det är egentligen hur mycket tvång de innehåller. En piska innehåller väldigt mycket tvång. En lagstiftning, en skatt till exempel, som inte går att komma undan. Men alltså en morot är mer av någonting vi lockar med. Vi kanske blir tvingade fast vi märker det inte själva. Medan predikan är snarare ett informativt styrmedel där vi förmås att välja frivilligt. Vi kan prata om push- och pull-åtgärder när det gäller politiska styrmedel till exempel. Push-åtgärder som knuffar iväg oss från dåliga val och pull-åtgärder som lockar oss till bra val. Men det finns ju väldigt, väldigt många olika typer av styrmedel att använda. Från skatter och subventioner, från tydliga ekonomiska styrmedel till lagstiftning, till en massa olika typer av information eller indirekt styrning. Valarkitekturer till exempel. Ni vet hur man skyltar i butiker för att få folk att köpa kexchoklad när de kommer fram till kassan. En typisk valarkitektur. Och det kan vi ju göra med andra saker i samhället också för att få människor att välja att bete sig mer miljövänligt. Olika typer av miljömärkningar, olika certifikat, andra typer av information. Men det som vi måste fråga oss, eller det som är viktigt att tänka på när det gäller politiska styrmedel och hur vi använder politiska styrmedel, det är ju att fråga oss dels vad vi ska använda för typ av styrmedel. Just för att det finns så väldigt många olika som talar till oss på lite olika sätt. De lockar oss eller de tvingar oss bort från någonting. Och sen måste vi fråga oss också vilka styrmedel som är mest effektiva på lång sikt. För att styrmedel är effektiva kortsiktigt, det råder det nästan ingen tvekan om alls. Men vi har ju massor med politiska styrmedel i samhället som det ser ut idag. Massor med skatter, massor med regleringar, massor med försök att installera sociala normer i oss som gör att vi ska bete oss på olika sätt. Så det är klart att de fungerar. Och de fungerar kortsiktigt väldigt väl. Men vi måste ju också fråga oss hur de fungerar på lång sikt. Därför att de förändringar som miljöpolitiska styrmedel är ute efter, det är ju inte förändringar som bara kan råda under en femårsperiod eller under en tioårsperiod. Utan det här handlar om livsstilsförändringar som Naturvårdsverket påpekar. Och det betyder att vi alltså måste byta livsstil permanent. Och därför blir det väldigt viktigt också att fundera hur väl den här typen av styrmedel fungerar på en 20 eller 50 eller 100 års, ett 100 års perspektiv. Så jag tänkte säga någonting om det och resonera lite grann kring hur styrmedel egentligen fungerar och vad som är viktigt när man utformar politiska styrmedel. Och jag tänkte göra det utifrån den här insikten, nämligen att vilka styrmedel vi väljer och vilka styrmedel som faktiskt
har potential att fungera. Det måste ju bero på vem det är vi adresserar. Det är vi adresserar, men också vem det är. Vad är det för problem vi står inför som gör att vi måste ha det här styrmedlet? Och om man inte resonerar kring det först, då är det nästan omöjligt att välja. Därför att människor är ganska olika. Eftersom jag är statsvetare så älskar jag fyrfältare. Så då har jag ritat en liten sån fyrfältare och försökt sortera in människor i olika typer. Och fyra rutor passar ju alldeles utmärkt. Därför att då kan vi få in människor som beter sig miljövänligt. Det här gröna beteendet. Och människor som har miljövänliga attityder. Alltså som tycker att det är rimligt och viktigt att bete sig miljövänligt. Och det här kan ju falla ut på lite olika sätt. Vi vet att det finns människor som är väldigt, väldigt miljöengagerade och som tar hänsyn till miljön i sitt dagliga liv nästan hela tiden. De hamnar ju högst upp i den vänstra rutan här. Så vet vi att det finns de som fullständigt struntar i miljöfrågan. Som inte alls är intresserade, som kanske inte tror på att det finns ett miljöproblem. Som tycker att det är någon annans problem eller någon annans ansvar. Och som då beter sig i enlighet med det, det vill säga struntar i det. Det är många som reser till Thailand i den här gråa rutan. Och sen finns det ju de som ligger lite grann på tvärsen. Det är fullt möjligt att människor kan bete sig miljövänligt som en ren olyckshändelse, även fast man inte menade att göra det. Det är också fullt möjligt att man kan tycka att man ska bete sig miljövänligt men att man inte lever som man lär. Men med hjälp av de här fyra idealtyperna av människor så kan vi faktiskt ganska snabbt se att det finns två typer breda kategorier av styrmedel eller breda syften för styrmedel. Det ena, det handlar ju om beteendeförändring och det adresserar ju de här typerna som av olika skäl, helt olika skäl ibland, inte beter sig miljövänligt. Och då måste vi ha styrmedel som syftar till att förändra deras beteende. Och sen har vi ju såklart de människorna inte har miljövänliga attityder. De som inte tycker att det är viktigt med miljö. De som inte är så miljöengagerade. De som kanske inte ser problemet eller ser något annat problem istället som de tycker är viktigt. Och där behöver vi styrmedel som snarare riktar in sig på attitydförändringar. Att förändra hur man tänker och hur man resonerar. Den allra mesta delen av de styrmedel som vi ser idag, skulle säga att 95% av alla styrmedel som finns på plats idag, de fokuserar på beteendeförändring. Och det kan man ju tycka är ganska rimligt, för det är ju beteendena som är problemet, eller hur? Det är de som gör att det faktiskt, att miljön faktiskt förstörs. Och de kan vara, också de har olika slag. För de här personerna, som faktiskt är ganska miljöengagerade, som tycker att det är viktigt med miljön, som inser att det finns ett problem, som gärna vill göra rätt eller vill förändra, men ändå inte gör det. Där finns ju orsaker till varför de inte beter sig miljövänligt, trots att de har på något sätt drivkrafterna att göra det. Och det kanske många känner till, för det är en ganska stor grupp. Och speciellt om man börjar sortera in olika aktiviteter i olika fack, så ser man att det är vi är ganska många som inte kan leva som vi lär. Som vet att vi borde göra någonting och så gör vi någonting helt annat. Det behöver inte bara ha med miljö att göra, utan den här typen finns ju överallt. Det är det här som ger oss dåligt samvete. Att vi gör grejer som vi vet att vi inte borde göra. Men här behöver man ju styrmedel. Om man vill förändra beteendet hos den här gruppen människor, då behöver man ju styrmedel som förändrar och tar bort de här hindren. Som gör så att vi inte kan leva som vi lär. Det kan handla om strukturer i samhället. Det är väldigt svårt för mig som bor i Luleå att göra någonting annat än att flyga när jag ska transportera mig lite längre sträckor. Det tar 6-7 timmar för mig att ta tåg från Luleå 26 mil söderut till Umeå. Det är nästan orimligt. Så då måste jag köra bil, för det tar bara 2.45. Jag skulle kunna åka ner till Göteborg med tåg, men det tar den bättre delen av ett dygn att ta sig från Luleå till Göteborg. Det tar ett par timmar att flyga. Så det är svårt, även fast man vet att det är bättre att göra någonting.
Så här skulle man kunna förändra strukturerna och bygga mer spårbunden trafik till oss stackare som bor uppe i Norrbotten så att vi också kan åka mera tåg. Men det kan också handla om resurser. Det är många människor som säger när man frågar dem varför de inte beter sig mer miljövänligt, varför de inte tar hänsyn till miljön när de går på till mataffären till exempel. De säger att de helt enkelt inte har råd. Ekologisk mat kostar mer. Det är dyrt. Det tar mycket mer tid att åka kollektivt än att köra bil. Om man har fyra barn som man ska kossa runt till fotbollsträningar, då kanske man inte har tid helt enkelt. Det är många som inte har kunskap, som inte vet vad man ska välja. Och här kan man ju också använda politiska styrmedel för att förändra den begränsande effekten av de här resurserna. Ge människor mer kunskap, göra saker och ting billigare, göra saker och ting enklare. Så det är den ena gruppen. Den andra gruppen, de som inte beter sig miljövänligt och inte heller har några som helst intentioner att göra det. De behöver andra typer av styrmedel. Här behöver vi lagstiftning, olika typer av regleringar som säger att man får inte bete sig sådär. Eller ekonomiska styrmedel som helt enkelt förändrar de här nyttokalkylerna som gör att det blir ekonomiskt rimligt att välja någonting annat. Ofta så handlar det om att göra de dåliga varorna mycket dyrare genom skatter till exempel. Och de styrmedlen syftar ju till att installera någon slags storskaligt samarbete. Och nu pratar vi inte om att man måste gå hand i hand och handla tillsammans, utan att vi gör samma sak fast på olika platser. Någon slags samarbete där det inte uppstår frivilligt. Men det finns ju alltid ett krux med det här med styrmedel. Därför att om det vore så här enkelt så skulle man ju kunna bara klappa på en massa styrmedel i samhället och skulle man lösa alla problemen. Men det är inte riktigt så enkelt. För det finns en massa andra frågor att ta ställning till också. Och en massa andra insikter som man måste ha innan man bygger ett system som ska styra människors beteende åt ett håll som vi tror är bra. Och den viktigaste insikten och den som många politiker, säger jag nu som om jag visste det, men som jag tror, som de missar. Det är att styrmedel, man kan utvärdera styrmedel ut efter hur kostnadseffektiva de är och efter hur väl de passar in i det rådande systemet och efter vilken tradition vi har i Sverige att använda olika typer av styrmedel. Men vi måste också utvärdera styrmedel ut efter det stödet de har hos de som de riktas mot. Om styrmedel inte har medborgarnas stöd så kommer de aldrig att fungera. Det är ganska centralt och det beror på flera olika saker. Dels beror det på att styrmedel som inte har medborgarnas stöd oftast inte finns alls överhuvudtaget. Man hör ofta talas om att det, när politiker pratar om att saker och ting är en politisk omöjlighet. Vi skulle gärna vilja begränsa fisket i Östersjön, men det är en politisk omöjlighet, som Margareta Winberg en gång. Vad menade hon med det? Jo, hon menade att det finns folk som absolut inte tycker att man ska begränsa fisket. Och de människorna är ganska viktiga för henne som politiker. Alltså så gör man inte det. Därför att den politiska viljan, den bygger ju på att man som politiker och folkvald representant känner att man har väljarnas stöd. Att man har möjlighet att locka fler väljare i nästa val och inte skrämma bort folk. Politiker är rationella, de är röstmaximerande, de vill gärna bli omvalda. De vill väldigt ogärna göra saker som upprör folk. Ibland brukar man prata om termostatmodellen för att förklara det. Nämligen att den allmänna opinionen, det vi tycker som medborgare, som väljare, det påverkar och reglerar temperaturen på de politiska förslagen. Och om de politiska förslagen går alldeles för långt bort från vad vi själva tycker så kommer vi att skicka en signal till politikerna att nu är det för mycket, nu får ni lugna er lite grann med de där styrmedlen. Men också därför att stöd ger legitimitet. Om vi stödjer ett styrmedel så får styrmedlet legitimitet. Och legitimitet ger efterlevnad. Frivillig
tvingande efterlevnad. Frivillig efterlevnad av ett styrmedel. Det är klart att man kan tvinga folk att efterleva styrmedel. Det är superenkelt. En stor lagstiftningsapparat, massor med regleringar och en poliskår som tiodubblas. Och sen fängelsestraff för alla som bryter mot reglerna. Det är helt enkelt. Det funkar så där i en demokrati. Så därför behöver vi någon slags frivillig acceptans av att vi ska följa de regleringarna som finns på plats. Vi ska göra som det är tänkt att vi ska göra. Och det får vi bara om de styrmedel som införs har legitimitet. Om de har ett stöd hos oss. Så vad vi måste fråga oss och vad vi måste ta reda på, och här finns det ganska mycket att göra och här är det väldigt mycket vi inte än vet. Det är ju varför. Hur kommer det sig att vi stöder miljöpolitiska styrmedel? Hur kommer det sig att vissa styrmedel får jättemycket stöd och andra fullständigt hatar? Vi kan absolut inte tänka oss införande av trängselavgifter till exempel. Det är vi väldigt mycket emot. Det har visat sig i Stockholm, det visade sig i Göteborg alldeles nyligt där de hade en folkomröstning. Människor är rätt negativa till det. Samtidigt så är koldioxidskatten den skatt som svenskar tycker bäst om av alla skatter. Och vi kan kliva upp ett par trappsteg och så kan vi fråga oss, hur kommer det sig att det är så lätt att införa skatter i Sverige? Och så svårt att införa skatter i Storbritannien eller i USA? Varför skiljer det här sig åt? Vilka styrmedel fungerar här? Vilka styrmedel fungerar på andra platser? Och vad beror det på? Och det här är ju viktigt, inte bara för att svenska politiker ska kunna göra de bästa politiska valen. Hitta de bästa verktygen. Det här är ju viktigt, inte minst när vi pratar om EU-regleringar och EUs miljöarbete. Och när vi pratar om miljö- och klimatdialoger på en global nivå. Där vissa vägar är ganska blockerade därför att vissa länder inte kan acceptera den typen av styrmedel. Så det finns mycket att fundera på kring varför och vilka mekanismer det är som gör att vi faktiskt tycker att vissa politiska förslag är okej och andra är helt värdelösa. Och de ser ut så här, för dels händer det ganska mycket inne hos i individen. Det finns de här individinterna mekanismer. Det som vi tycker och känner, som påverkar hur vi reagerar på styrmedel. Det finns en hel del psykologiska faktorer som påverkar hur vi beter oss. Och det här handlar ju inte bara om policyacceptans, det här handlar också om vi faktiskt beter oss miljövänligt eller inte. Hur vi röstar, hur vi tycker och känner i andra frågor. Och det handlar om våra värderingar, våra verklighetsuppfattningar, om vi uppfattar att det finns problem eller inte och vems problem det egentligen är. Och så handlar det om våra personliga normer, om vår moral. Vissa människor har väldigt starka personliga normer som säger att det här är någonting som jag bör göra. Andra människor har ganska svaga. Och det är en viktig faktor och det har studerats ganska mycket och man har kommit fram till att de här psykologiska faktorerna är väldigt, väldigt viktiga för vad som kommer ut i slutändan. Men det räcker inte riktigt, för styrmedel är en ganska speciell företeelse. Det är inte vilket beteende som helst att acceptera ett styrmedel eller att stödja ett styrmedel. Utan det handlar också inte bara om oss själva utan också om hur vi uppfattar styrmedlet i sig. Framförallt på fyra områden. Dels hur vi ser på de konsekvenserna av styrmedlet som drabbar oss personligen. Kommer det här att kosta mer för mig? Kommer det att vara mer besvärligt för mig? Är det okej? Men också hur vi uppfattar konsekvenserna för andra. Rättvisa har visat sig vara jätteviktigt för hur vi uppfattar ett styrmedel och huruvida vi stödjer det eller inte. Ser man en ny lag, ett nytt ekonomiskt instrument som orättvist. Om man ser att det drabbar vissa grupper mer än andra, att det drabbar de svaga i samhället snarare än mig själv till exempel, så tycker man inte om det. Frågor om frihet är också väldigt viktiga, inte minst när det gäller trängselskatten till exempel. Hur påverkar det här styrmedlet min möjlighet att välja att leva som jag vill? Och naturligtvis effektivitet. Vi stödjer väldigt sällan styrmedel som vi inte tror på själva.
Vilket innebär att politiker har ett ganska stort jobb att göra, att förklara effekterna av de styrmedel som man föreslår. För om vi inte tror på det så kommer vi inte att tycka att det är någon bra idé. Och då kommer vi inte att acceptera det. Och då kommer vi sannolikt inte att göra allt vi kan för att efterleva det här. Och det här hänger ihop med en annan viktig faktor. En annan viktig, den här individintern mekanism. Och det är ju våra uppfattningar om andra. Dels våra uppfattningar och vårt förtroende för att andra människor runt omkring oss kommer att acceptera styrmedlet, kommer att göra allt vad de kan för att efterleva det, vill förändras, vill göra rätt. Det mellanmänskliga förtroendet är väldigt viktigt, men det institutionella förtroendet, förtroendet för de myndigheter, de politiker som hanterar styrmedel, det är ännu viktigare. Speciellt när det gäller ekonomiska styrmedel och speciellt när det gäller skatter. För i kontexter där det institutionella förtroendet är väldigt lågt, där vi inte litar på att våra politiker riktigt vet vad de gör eller har de bästa avsikterna med det de gör, där är skatter ett styrmedel som inte alls fungerar. Där hatar man skatter. Därför att man har inget som helst förtroende för att politikerna som kommer att samla in de här skatterna sen kommer att använda pengarna på ett bra sätt. Då ligger det nära till hands att tänka att politikerna samlar in de där skattemedlen och så stoppar de ner dem i sin egen ficka och så får vi betala en massa men vi får ingenting tillbaka för det. Så det institutionella förtroendet är superviktigt. Och det gör tillsammans gör det här att vi kan bygga någon slags modell över hur policystöd ser ut. Så försöka förklara vad det är som gör att vissa människor tycker bra med miljöpolitiska styrmedel av en viss sort och andra människor tycker väldigt illa om dem. Som gör att vi kan förklara varför vissa typer av styrmedel fungerar mycket bättre än andra. Och den ser ut ungefär då, så här. Där vi har de här psykologiska faktorerna som ligger i botten. Vi har uppfattningar om styrmedlet i sig och vi har uppfattningar om andra aktörer. Alltså det här mellanmänskliga och institutionella förtroendet som alla påverkar huruvida vi stödjer ett styrmedel eller inte. Så påverkar vad vi sen tycker, hur vi röstar i folkomröstningar, hur vi uttrycker våra opinioner, om vi röstar bort de politikerna som införde styrmedlet eller inte. Men sen finns det ju en massa faktorer som ligger utanför oss som individer också. För det här förklarar varför jag gillar ett styrmedel och någon av er inte gillar det. Förklarar den skillnaden. Men det förklarar inte varför vi kollektivt i Sverige gillar koldioxidskatter så mycket och varför man ogillar dem så mycket i USA. Så vi behöver andra förklaringar också. Saker som inte är kopplade direkt till den enskilda individen utan som är kopplade till oss som kollektiv. Och en sån viktig förklaring är sociala normer. Sociala normer, det är alla de här traditionerna som vi har i samhället. Sånt som vi upplever att vi ska göra för att det är så man gör här. Sånt som vi förväntar oss av andra. Sånt som vi tror att andra förväntar sig av oss. Och det är väldigt svårt att bryta mot sociala normer. Folk tittar lite snett och säger att det där var ju lite osvenskt. Det är för att vi har brutit mot en social norm. I mindre grupper så blir det ännu mer kännbart att bryta mot sociala normer. Det är inte okej att inte gå ut och städa när det är städdag i bostadsrättsföreningen. Då tittar folk snett väldigt länge. Det är inte heller okej att bete sig hur som helst i ett kompisgäng eller en bekantskapskrets. För där finns det vissa, det finns oskrivna regler om hur vi ska göra det. Och de präglar väldigt mycket av hur vi som individer kan agera ut våra egna värderingar. Vi kan begränsas av sociala normer och vi kan också stärkas av. Ytterligare en faktor, en sån här bred kontextuell faktor som påverkar oss och som förklarar väldigt väl skillnaden mellan länder, det är den politiska kulturen. Hur vi som kollektiv ser på vad staten är, vad staten ska göra, vilka typer av system som är bra eller dåliga, till exempel. Vad som är viktigt. Det förklarar väldigt mycket av skillnader, inte bara i styrmedelsstöd utan skillnader överlag när det gäller styrelseskick, när det gäller politiska system.
det institutionella förtroendet, det är inte någonting som heller bara växer eller försvinner av sig själv. Det påverkas ju naturligtvis av kvaliteten på det samhället vi lever i. I samhällen som präglas av en hög grad av korruption till exempel, där har man väldigt lågt förtroende, både för andra människor och för staten. Där gillar man inte styrmedel som innebär att man ska lita på varandra. I länder som präglas av en hög grad av korruption, där gillar man lagstiftning. I länder som har en ganska låg grad av korruption är marknadsmässiga styrmedel mycket, mycket mer populära. Helt enkelt därför att i högkorrupta länder så litar vi inte på andra. Och då tror vi att staten måste på något sätt in och styra väldigt kraftfullt. Och sen naturligtvis den här klassiska spårbundenheten som också påverkar vad vi accepterar och inte accepterar. Vår historia. Nya politiska förslag dyker ju inte upp i ett vakuum. De implementeras inte i ett vakuum. Om vi bestämmer någonting nu här så läggs det ju på hög. I samma system som består av alla andra beslut vi har tagit tidigare. Det är därför det är svårt att ha ett modernt järnvägsnät i Sverige till exempel. Därför att vi har slagit in på ett spår som gör att vi inte rustar järnvägen och det kostar helt plötsligt hiskeligt mycket pengar för att få upp det i samma nivå som europeiska länder som har varit mer i framkant. Det är svårt att bygga järnväg i Norrbotten därför att vi har investerat väldigt mycket på att skicka alla våra transporter från de norrbottniska basindustrierna på väg och investerat väldigt mycket pengar i väg. Då vill man ju inte investera pengar i järnväg också. Så att den här typen av inlåsningsmekanismer gör ju också att det blir lättare eller svårare att implementera olika typer av politiska förslag. Så vi måste komplettera den här modellen med en liten sån här kontextbubbla som alla individer befinner sig i. Där de sociala normerna och den politiska kulturen och korruptionsnivån och spårbundenheten ligger. Och först då har vi någon form av fullständig bild av vad det är egentligen som gör att vi accepterar vissa saker och inte andra. Och då kan vi också börja studera det och börja fundera över vilka politiska förslag som kanske skulle vara gångbara här bland oss. Så när det gäller politiska styrmedel som syftar till att adressera de här två idealtyperna som saknar det miljövänliga beteendet, så finns det onekligen saker att tänka på. Det som man tänker på att policystöd är viktigt, men det är också väldigt komplext. Och det ställer ganska stora krav på politiker när man föreslår styrmedel, när man försöker styra beteende. Nämligen att man har den här fingerjobbskänslan. Att man är medveten om vilka mekanismer man triggar igång när man utformar ett styrmedel på ett visst sätt, när man pratar om ett problem på ett visst sätt. Så det kräver mer än att bara ha en god idé. Man måste också tänka på att alla styrmedel som syftar till att förändra beteenden, de gör ju ett antagande om rationalitet. Att vi som individer är väldigt rationella. Och att vi därför kommer att svara mot det här styrmedlet på ett rationellt sätt. Om vi höjer priset på en vara så kommer vi att köpa mindre av den varan. Om vi sänker priset på en vara så kommer vi att köpa mer av den istället. Det är ju konceptet rationalitetsantagande. Problemet man har är att vi inte alltid vet vad det rationella svaret är. Vi tror att det är att vi höjer priset och då köper man mindre eller sänker priset och då köper man mer. Men det är inte alldeles säkert att det är så. Vi tar sopsortering som ett exempel. Nu ska alla sortera soporna hemma och ta hand om sitt eget avfall och i olika fraktioner. Och så ska man åka till någon form av station där man ska lämna allt det här i olika containrar. Och det ska man göra därför att om man inte gör det så kostar det mer. Då väger den där brännbart tunnan mer och så kostar det mer pengar. Så fungerar det i hur du kombinerar det, hur det fungerar här. Men det finns en prismekanism som gör att vi på något sätt ska börja sortera soporna och börja lämna dem själva någonstans för att inte få höga avgifter. Och det tänker man, det är ju väldigt rationellt. Det är en rationell mekanism. Höj priset så gör vi mindre av det dåliga. Men det är också högst rationellt att inte ta den där tiden, det där utrymmet under diskbänken, de där kladdiga filpaketen.
att inte på något sätt hantera det, utan att dumpa allting i samma påse. Och sen ta påsen och så promenera ut i skogen och släppa den där. Då behöver jag inte satsa någon tid på att sopsortera och jag behöver heller inte ta kostnaderna för att jag inte gör det. Det är också rationellt. Och det är ganska, inte ganska många, men det är klart att det är människor som också reagerar så på styrmedel. Och det är också någonting man måste tänka på. Vi kan inte förutsäga vad det rationella svaret kommer att vara. Det är inte så enkelt som att vi höjer priset och då slutar folk med det. Ett ytterligare problem med beteendeförändring och styrmedel som siktar mot beteendeförändring, det är att individer kommer att svara just på styrmedlet. Vi kommer att börja åka mindre bil därför att det kostar mer pengar att åka bil. Vi kommer att sortera våra sopor därför att det kostar att inte sortera. Vi kommer att sluta köpa någon slags farlig färg därför att det är förbjudet att köpa en farlig färg. Inte därför att det är ett problem att vi åker mycket bil. Inte för att det är ett problem att vi inte sorterar sopor, inte för att det är ett problem att vi släpper ut gifter i miljön. Utan därför att vi har ett styrmedel som säger att vi inte ska göra det. Och det betyder att vi med hjälp av sådana här beteendeförändringsinstrument så betraktar vi människor väldigt mycket som konsumenter. Rationella, svarar på ett styrmedel, svarar på priset. Lägre pris eller högre pris. Och det gör också att lärandeprocessen blir ganska svag när vi fokuserar på beteendeförändring. Det vill säga, vi lär oss inte vad problemet är. Vi vet inte riktigt varför vi inte ska göra det här. Vi vet bara att vi inte ska göra det för att det kostar. Och det gör ju att vi inte kan expandera på något sätt våran repertoar till andra områden frivilligt, utan vi kommer att svara på det här styrmedlet hela tiden. Och det gör det också väldigt känsligt för politiska svängningar eller den politiska vinden som kan blåsa åt olika håll. Därför att vi behöver styrmedel på plats för att människor ska bete sig annorlunda. För det är på något sätt det som ligger i den här beteendeförändringsmekanismen. Vi svarar på styrmedel. Problemet är att övervakning av regleringar, det kostar rätt mycket pengar. Alla politiker är inte villiga att betala så mycket pengar. Incitament kostar också mycket pengar. Det kostar pengar att ha en miljöbilspremie till exempel. Nästa regering kanske vill lägga de pengarna på någonting annat. Då försvinner premien. Och sen är det också en fråga om demokrati eller möjligheter. Hur höga priser är det rimligt att politikerna säger att vi ska ha? Och hur höga priser måste vi ha för att vi ska få till en förändring? Priselasticiteten för bensin är otroligt stor. Vilket innebär att vi kommer fortsätta köra bil när politikerna höjer bensinpriset med 50 öre, en krona i taget. Ända tills priset kommer upp till 35 kronor. Då kanske vi slutar. Men före det så kommer vi att fortsätta. Och frågan är det rimligt att tänka sig att vi ska höja bensinpriset med 20 på ett bräde? En annan och kanske ännu viktigare fråga, det är hur mycket reglering ett demokratiskt samhälle tål. Hur mycket kan man reglera livsstilar? Hur mycket kan man reglera privata handlingar? Det som vi gör hemma när ingen annan ser det. Och det är inte det finns ju inget självklart svar på det, men det finns definitivt en gräns. Och sen finns det ytterligare ett problem med beteendeförändringsstyrmedel. Och det är det som kallas utträngningseffekter eller crowding out effects. Nämligen att det faktum att när vi inför de här externa incitamenten, när vi gör ett beteende till en ekonomisk kalkyl, så tenderar det att tränga undan alla andra motiv som finns. När vi flyttar ett beteende från någon slags moralisk sfär, där det är rätt att bry sig om miljön och fel att inte göra det, till en marknad där det kostar att inte bry sig om miljön och man belönas för att göra det, då försvinner ofta den här moraliska sfären helt och hållet. Den tynar bort. Och problemet med det är att det drabbar frivilligt beteende på andra områden också. För de här bortträngningseffekterna tenderar att sprida sig till andra beteenden. Det finns ett par bra exempel på det. Man gjorde en studie på en förskola någonstans i Europa.
Och man hade det klassiska problemet på den här förskolan, nämligen att föräldrarna skriver upp på en liten lapp vilken tid de kommer att hämta sina barn. Och sen kommer de konsekvent för sent att hämta barn, för man blir fast på jobbet. Och längre tid att gå dit, eller så struntade man bara i att komma i tid. Nej, det gjorde man inte. Man försökte komma i tid, men det är alltid någonting som stoppar upp. Ett telefonsamtal, man behövde gå och göra ett extra ärende, man glömde köpa en liten mjölk och så passar man på att göra det på vägen. Så folk kommer för sent och hämtar sina barn. Personalen gillar inte att folk kommer för sent för att hämta sina barn, för det är irriterande och det är störande och personalen vill också gå hem. Då tänkte man, här har vi en bra idé. Om vi inför böter för att komma för sent, då kommer vi att lösa hela det här problemet. Så man införde ett bötesbelopp helt enkelt. Kommer man senare än man har skrivit på den här lappen på morgonen, så får man betala sig 500 varje gång man kommer sent. Med idén att det här kommer naturligtvis att avskräcka folk från att komma för sent. Vad händer på den här förskolan? Första dagen man inför det. Fler kommer för sent. Glada i hågen kommer de att hämta sina barn och sen betalar de den där 500-ringen och åker hem. Och så kommer fler för sent nästa gång och nästa dag också och nästa dag och nästa dag. För vad man har gjort, bara genom att säga att det kostar att komma för sent. Det är att förvandla den här moraliska övertygelsen om att om jag har skrivit någonting på en lapp så är det viktigt att jag också håller det. Viljan, drivkraften att försöka göra rätt, den har helt försvunnit. För nu är det bara en transaktion, en ekonomisk transaktion. Jag har råd att betala, då tar jag det här extra mötet och så kommer jag lite sent, även om jag hade skrivit klockan 3. Så jag kanske kan komma 4 eller 4:30, det spelar väl ingen roll. Jag betalar det. Det finns andra exempel på det också, när man inför belöningssystem för människor för att göra någonting och så börjar de göra det i väldigt hög grad när de slutar göra allting annat. Och om man har barn så kan man tänka att man ska inte betala sina barn för att bädda sängarna på morgonen, för då kommer de att bädda sängarna väldigt noggrant och sen struntar de och plockar undan efter sig allt annat som de gjorde tidigare, för att de får inte få betala för det. Så det finns problem med externa incitament också, som man också måste tänka på. Och det största problemet av allt är att moralisk motivation är väldigt lätt att förstöra och väldigt svår att bygga upp. Har man väl förstört den så kommer den inte tillbaks. Och det måste man också tänka på när man försöker adressera beteende. Och så min fråga då är ju om det behövs någonting mer eller någonting annat. Behöver vi tänka på någonting mer och adressera någonting mer istället för bara att fokusera på beteendeförändring? Direkt. Och jag menar att för att vi ska få långsiktig stabilitet i de här livsstilsförändringarna, för att vi faktiskt ska förändra våra livsstilar och göra det permanent, så behöver vi också tänka på att förändra attityder och förändra våra egna beteendenormer. Och det är ganska svårt att åstadkomma med de här externa incitamenten. Just därför att de gör oss till konsumenter. De gör att vi svarar väldigt väl på just priset, men inte på problemet. Och att vi inte lär oss någonting. Och den stora frågan är, vad händer när de politiska vindarna svänger? Och den nya regeringen säger, nej men vi ska inte ha det där styrmedlet mer. Och vi bara har svarat på styrmedlet. Om vi tar bort de här stoppskyltarna vid vägkorsningen, tror ni någon kommer att stanna då och stå stilla med bilen innan de kör vidare? Därför att vi svarar på att det är en stoppskylt där. Inte på någonting annat. Det finns ju korsningar utan stoppskyltar också när vi tittar väldigt noggrant innan vi kör vidare. Men när det är en stoppskylt då ska man stanna, och då stannar vi därför att det är en stoppskylt där. Men tar vi bort stoppskylten så kommer vi att sluta stanna. Och det är lite grann så de här externa incitamenten fungerar. Så, kanske fokusera på attitydförändringar. Kanske försöka fånga upp de här, inte genom att gå direkt på beteendet, som gör att de visserligen kanske kommer att bete sig annorlunda under en period, men det är sannolikt inte speciellt hållbart. Och försöka fånga upp de här istället. De som visserligen beter sig miljövänligt, men mer av en olyckshändelse. Det var inte riktigt deras intention eller deras motivation. Men de råkade göra någonting som var bra för miljön. Det finns ju en massa, vi har frågat människor varför man beter sig miljövänligt och bett dem ange motiven bakom det.
Och det ser man ju här om man bara tittar på medelvärdet, att visserligen är ju de miljömässiga motiven, det vill säga att jag gör det här för att det är bra för miljön, de överväger. Men väldigt många anger ju också andra motiv för olika typer av aktiviteter. Det är klart att det finns hälsomotiv bakom att cykla eller gå istället för att köra bil. Det är klart att det finns ekonomiska motiv bakom att köpa, vet jag, göra olika aktiviteter. Det är klart att det finns praktiska motiv också bakom att åka kollektivt till exempel. Det kan vara väldigt, väldigt enkelt. Svårt med parkeringsplatser, jag har inget garage, det är kallt. Så människor har ju olika typer av motiv. Och ibland så råkar de beteendena på sätt också vara miljövänliga. Men det betyder ju också att människor som inte har miljövänliga attityder, som inte bryr sig om miljön överhuvudtaget, de kan ju också sluta med sina beteenden eller förändra sina beteenden till någonting icke-miljövänligt. Om hälsotrenderna svänger. Om det helt plötsligt är supernyttigt att äta kött. Då börjar man äta massor med kött och konsumera, och det är ju på sätt inte så miljövänligt. För de struntar ju i det. Men om vi fokuserar på attitydförändring, då kommer vi också fånga in dem. Och de här. Och tänka oss att om man rätt attityder så kommer man också åtminstone så småningom att få rätt beteende. Om vi på något sätt hjälper till med lite strukturer. Och det här är inte heller en helt ny idé. Men det är intressant att flytta fokus, tycker jag. Just från styrmedel som siktar på beteendeförändring. Ekonomiska incitament, lagstiftning som vi tror att det är det som människor på något sätt reagerar och går igång på. Och fokusera istället på attityder. För Ludwig Beckman, som är en politisk teoretiker, skrev redan 2001 i en bok, hade ett resonemang kring det här med vad är det som gör att människor beter sig på olika sätt. Och han menade på att det är inte säkert att det är bara styrmedel. Det är inte så att människor som redan nu beter sig miljövänligt bara gör det därför att de är rädda för att få ett straff om de inte gör det. Det är ju faktiskt så att människor ibland gör rätt bara för att det är rätt. Bara för att man vill göra det och inte vill göra fel. Vi frågade människor varför de sopsorterar. Det är ju på något sätt en avgränsad aktivitet med kanske inte så många ekonomiska incitament inblandade förutom de här kostnaderna om man sorterar fel eller inte sorterar alls. Men väldigt många hävdar ju att man gör det av moraliska skäl snarare än ekonomiska skäl. Det är moraliskt riktigt att sortera sina sopor. Inte nödvändigtvis en ekonomisk fråga överhuvudtaget. Vilket säger att det Beckman pekar på här, att människor kanske gör saker utav moraliska skäl ibland. Kanske stämmer. Intressant nog så tror inte riktigt politikerna på det. Därför att politikerna är övertygade om att människor är konsumenter. Det finns flera studier som har gjorts på där man har tittat på hur politiker pratar om sina väljare och pratar om människor. Och Lennart Lundqvist nere i Göteborg, uppe i Göteborg skulle jag säga när jag är här, han studerade styrdokument, policydokument, propositioner, offentliga utredningar. Han insåg att begreppet medborgare, som ska signalera någon slags moralisk varelse, användes inte ens 10% av fallen när man pratade om människor. Däremot pratade man om människor som konsumenter. Väldigt, väldigt ofta. Och det leder vidare till en annan fråga, nämligen om politikerna verkligen är med på att människor är miljöengagerade. Tror politikerna att vi bryr oss om miljön, eller tror de att vi bara svarar på de här externa incitamenten? Att det är det enda sättet att få oss att göra rätt för miljön. Så vi frågade politikerna. Vi skickade ut en enkät till alla kommun- och landstingspolitiker i hela Sverige. Det är någonstans 13-14 000 personer. Vi fick svar av en ganska stor andel av dem, någonstans upp mot 75-78%, och frågade dem hur de ser på sina väljares miljöengagemang. Så först bad vi dem själv skatta sitt eget miljöengagemang. På
På en skala från 0 till 10, hur miljöengagerad är du? Vilket parti ligger i topp då? Miljöpartiet. Inte särskilt förvånande. Vilket parti ligger i tvåa? Det är lite olika bud här. Centerpartiet, följt av Vänstern. Följt av KD, följt av Folkpartiet. Sen kommer Socialdemokraterna, sen kommer Moderaterna, sist kommer Sverigedemokraterna. Som faktiskt, intressant nog, är enda parti som ligger under mitten. Som ligger på den nedre halvan av skalan. Sen bad vi politikerna skatta sina väljare och då ser det ut så här. Det som är intressant med det här är att det ser exakt likadant ut i mönstret. Partierna ligger på precis samma nivå när politikerna får berätta för oss hur miljöengagerade deras väljare. Däremot så har alla partier, hela mönstret, har hoppat ner ett skalsteg. Så politikerna säger att själv är rätt miljöengagerad, mina väljare lite mindre. Politiker, väljare. Politiker, väljare. Och då kan vi faktiskt kontrollera om politikerna har rätt. För det finns ju undersökningar som är gjorda också på väljarna. Och det här är data från SOM-undersökningen. Nu är det inte samma skala, det här är en 5-gradig skala och inte en 0-10. Så vi ska inte jämföra den och lägga dem över varandra. Men vad vi kan konstatera, det är dels att alla, oavsett partisympati, ligger väldigt högt upp på den här skalan. Människor, när man frågar människor om deras miljöengagemang, så uttrycker de ett starkare miljöengagemang än vad politikerna uttrycker. Vi kan också konstatera en annan sak. Och det är Miljöpartiet undantaget, så är partisympati ett väldigt dåligt sorteringsverktyg för att få reda på hur miljöengagerad man är. Utan Miljöpartiet ligger i topp, men alla andra partierna ligger otroligt nära varandra. Eller alla andra partiers väljare ligger otroligt nära varandra. Så jag tror, baserat på det, att politikerna ganska konsekvent underskattar våra miljöengagemang. Och det kan i förlängningen vara ganska besvärligt om det är så att politikerna tar intryck av det och inte inför styrmedel eller fattar beslut som de tror att vi inte gillar. För att de tror att vi är så miljöengagerade när vi själva är så miljöengagerade. Men så finns det ju den här gruppen kvar, som vi inte har sagt någonting om. De som har både attityder och beteende som går hand i hand och som båda uttrycker att man på något sätt vill och gör någonting för miljön. Och det är egentligen ditåt vi är på väg om vi pratar om att fokusera på attitydförändring. Då är det på något sätt upp till den här rutan vi vill ha människor. Vi vill ju ha dem där upp till den där rutan också om vi tycker att det känns rimligt. Och det kan vi kanske få genom att förändra strukturer och resurser. Men de här två, de vill vi på något sätt knuffa upp dit. Och då kan man fråga sig, vad är det som utmärker de människorna som ligger i det här övre vänstra hörnet? Varför är de där? Vad är det de tycker som inte de andra tycker? Hur ser de människorna ut? Och då skulle man kunna prata om dem som de här ekologiska medborgarna. De som inte bara har miljövänliga attityder och stort miljöengagemang, utan också lever som de lär. Och ekologiskt medborgarskap, det är ju egentligen inte alls en empirisk fråga. Det är ingen som har sett ute i samhället att det finns några som kallar sig ekologiska medborgare. Utan det är i högsta grad en politisk-teoretisk konstruktion. Ett sånt där begrepp som någon har suttit och tänkt på. I det här fallet är någon, Andrew Dobson, som är professor i statsvetenskap i Kiel i Storbritannien, som har skrivit väldigt mycket om grön politisk teori och som aldrig har gjort en empirisk undersökning i hela sitt liv. Han har ingen aning om vad människor egentligen tycker. Men han är väldigt duktig på att resonera kring politisk teori. Och han tänkte så här att ett sätt att försöka få människor att bete sig mer miljövänligt,
det är att koppla ihop det med medborgarskapet. Därför att medborgarskapet, det påverkar oss rätt mycket i hur vi beter oss och hur vi ser på världen omkring oss. Det är någonting som vi på något sätt socialiseras in i. Att vi har vissa skyldigheter och rättigheter som medborgare. Vi har vissa relationer med staten. Staten tar hand om oss och ser till så att samhället är välordnat, och samtidigt så förbinder vi oss att lyssna på vad staten säger. Det är ju sådana här kontraktsbundna relationer. Och han menar, varför kan vi inte ersätta eller komplettera de där relationerna till staten med relationer med andra människor som bygger inte på kontrakt utan på moral, som går bortom de här traditionella medborgarskapsidealen, som gör att det blir de här moraliska principerna för att vi har relationer med andra som gör att vi beter oss på rätt sätt, inte för att vi får en massa externa incitament av staten. Och man har också menat att det ekologiska medborgarskapet, om vi tänker på medborgarskap på det sättet, så tydliggör det också den rollen som vi som individer har i de globala miljöproblemen. Och i medborgarskapet då ligger ju alla sådana här frågor om vad det innebär att vara medborgare. Att vad det innebär för oss, vilka skyldigheter och rättigheter vi har, vilka relationer vi har med andra. Hur vi ser på vad staten ska göra, hur vi ser på vad som är deltagande eller inte till exempel. Och i det ekologiska medborgarskapet är det här begreppet ekologiskt fotavtryck väldigt centralt för att sortera upp alla de här relationerna som vi har med andra. Och vad de som menar är att allting utgår från det här. Det här är allt som ligger till grund för vad medborgarskap betyder. Hur stort vårt ekologiska fotavtryck är. För det gör också att vi kan definiera social rättvisa. Vi kan definiera en fördelning som är orättvis. Där vissa har jättestora ekologiska fotavtryck som jag som måste flyga överallt för att jag råkar bo i Luleå. Till andra människor som bor någon annanstans som har väldigt, väldigt små ekologiska fotavtryck. Det sätter också fingret på att det är ganska orättvist att det ser ut så. Därför att medan vi får lite mer regn uppe i Luleå av klimatförändringarna med väldigt varma och sköna somrar, så får Maldiverna ha regeringssammanträden under vatten därför att de snart kommer att sjunka ner i Indiska oceanen därför att polarisarna smälter. Och de har väldigt mycket mindre ekologiskt fotavtryck än vad jag. Så vad de också menar är att vi ska strunta i det här med gränser när det gäller medborgarskap. Vi ska ha relationer med alla som vi påverkar genom våra ekologiska fotavtryck. Vi ska inte förvänta oss någon reciprocitet. Vi ska inte förvänta oss att vi har skyldigheter för att vi också ska kunna ha rättigheter. Vi ska förvänta oss att vi har skyldigheter därför att vi måste ha skyldigheter. För att om vi inte gör någonting åt våra ekologiska fotavtryck så kommer vi ha en orättvis fördelning, och det vill vi inte ha. Vi ska också utvidga medborgarskapsidén från den politiska sfären till att också röra privata relationer. Därför att våra ekologiska fotavtryck påverkas ju inte bara av det vi gör ute i det offentliga. Det påverkas ju i högsta grad av vad vi gör hemma. Och vi måste vara medvetna om att vissa kommer att vara tvungna att minska sina ekologiska fotavtryck för att andra ska kunna öka sina. Det finns ingen symmetri i skyldigheterna. Alla har inte lika mycket ansvar. Utan vissa har mycket större ansvar än andra. Och då får vi en sån här modell där som de som tänker sig att social rättvisa och de här andra principerna bakom medborgarskapet, de påverkar att vi beter oss. Att vi frivilligt kommer att bete oss mer miljövänligt. Därför att det ligger på något sätt i själva social rättvisa idén om att vi måste göra det om vi vill uppnå social rättvisa. Och det fina med det här är att då kan man ju faktiskt testa om de som idéer fungerar. Finns det ekologiska medborgare? Man kan översätta det till begrepp som går att testa empiriskt. Så man kan svara på den här frågan. Finns de här ekologiska medborgarna? Är det någon som ligger uppe i den här rutan som har de här värderingarna och principerna och som också beter sig i enlighet? Vi vet att svenskar är generellt sett miljömedvetna. Det har många studier visat. Men hur många av oss är ekologiska medborgare? Hur många delar de här principerna som de som listar för vad ett ekologiskt medborgarskap är? Hur många ställer upp på att social rättvisa är den absolut viktigaste principen?
Hur många ställer upp på att det privata är politiskt? Hur många ställer upp på att vi ska ha icke-territorialitet, asymmetri i våra skyldigheter och rättigheter? Vi har testat det några olika gånger och fått lite olika resultat. Mest beroende på att vi har mätt det på olika sätt. 10% är en ganska tydlig underskattning, 40% är en hiskelig överskattning. Men jag tror att vi träffar ganska rätt när vi konstaterar att ungefär en femtedel av svenskarna ställer upp på de här principerna och har de här värderingarna. Och beter sig också i enlighet. För det är ju naturligtvis viktigt det här med att leva som man lär. För det finns ju naturligtvis människor som delar attityderna men som inte beter sig i enlighet. Men vad vi vill veta är ju också om de här medborgarskapsprinciperna är beteendedrivande. Är det så att människor som ställer upp på de här principerna beter sig mer miljövänligt än människor som inte ställer upp på dem? Om det är så är det ju de attityderna vi vill att människor ska ha för att börja bete sig miljövänligt. Om det inte är så är ju de som teori lika bra att lägga på en brasa, för då spelar det ingen roll, då har han fel. Men det går ganska lätt att konstatera att de här principerna faktiskt är beteendet. Det här är, och det är de som pratar om när han pratar om ekologiskt medborgarskap, det är de attityderna som är nyckeln till vårt miljövänliga beteende. Om vi har de attityderna så kommer vi att bete oss mer miljövänligt, vi kommer att acceptera styrmedel i högre grad, vi kommer att acceptera olika typer av policyförslag i högre grad. Och det gör vi också, och det vi får de resultaten också när vi kontrollerar för andra faktorer som vi vet är viktiga för miljöbeteende. Socioekonomiska faktorer, inkomst, utbildning, kön, ålder till exempel. Och när vi kontrollerar för miljöoro. Miljöoro, alltså oro för miljöproblem och oro för klimatförändringar, är inte alls lika viktigt för beteende som att ställa upp på att social rättvisa är en viktig princip. Och vi får de resultaten även när vi lägger in de här medborgarskapsprinciperna i psykologiska modeller över beteende. När vi kombinerar dem med värderingar och attityder på andra som tidigare har visat sig vara beteendedrivande. Så kvarstår effekten av social rättvisa och av den här public-private uppfattningen som väldigt viktiga, signifikanta faktorer som driver beteende. Vilket innebär att de som faktiskt är någonting på spåren. Så vi kan satsa på en beteendeförändring genom att använda externa incitament och försöka förändra slutprodukten av vilka vi är. Men vi kan också satsa på en attitydförändring och försöka få oss att bli lite mer ekologiska medborgare. För det kommer också att driva beteende och det kommer att göra beteendet mer långsiktigt hållbart också. Jättemycket Simon. Då finns det tid att ställa frågor. Använd gärna den här mikrofonen så vi får med det när vi filmar också. Upp med hand om ni har en fråga att ställa. Ja. Hallå. Tack så mycket Simon för en jättebra föreläsning. Jag tänkte jag skulle komplettera lite eller att tillägga lite grann egentligen, det är jättebra, jag är väldigt lärorik, men jag representerar avfallsbranschen här idag. Och jag är med i ett, har förmånen att få med ett väldigt intressant projekt som heter Skitlig till 2020. Som handlar om beteendepåverkan och sådana insatser ur ett avfallsperspektiv, alltså miljöfrågor ur ett avfallsperspektiv. Och jag jobbar alltså på NSR, som några kanske känner till då, ett miljöföretag här i Helsingborg. Vi jobbar med insamling av avfall, men också då just den här frågor om beteendeverkan. Hur ska vi klättra på avfallstrappan och minska avfallsmängderna? Jag tänkte bara här koppla lite grann till det här projektet Skitligt i 2020. För där har vi haft, vi har genomfört en beteendestudie och en pilotstudie då, där vi har haft ett antal familjer som vi har följt och försökt vägleda att minska deras avfallsmängder. Och det har varit mycket beteendeverkan
involverat i detta. Vi har då inom ramen för det här projektet då 11 kommuner och deras kommunfullmäktige involverade som har antagit målen att vi ska halvera avfallsmängderna, bland annat Helsingborgs stad. Och vi ville se om detta var praktiskt möjligt då med de här familjerna. Så vi följde dem under ett antal månader, detta var 2013, och det var faktiskt möjligt då. Vi såg i den här studien att det var fullt möjligt utan att sänka livskvaliteten att minska avfallsmängderna, till och med halvera dem. Vad vi också kunde konstatera, precis som du säger, det här med individinterna mekanismen. Fast du pratar ur ett styrmedelsperspektiv, så såg jag då ur detta. Hur kan vi minska avfallsmängderna? Jo, vi har olika sätt att göra det. Vissa ville fokusera på att minska sitt pappersavfall, några minskade sitt matavfall, några fokuserade på second hand och liknande. Alla lyckades minska sina avfallsmängder väldigt mycket och halverade till och med. Så det vill slå ett slag för just det här med att det är individanpassat. Alla har olika förutsättningar. Sen tycker jag det var väldigt kul också när du pratar om det här att man inte alltid vet det rationella svaret på olika insatser och styrmedel. Och en liten annan sida av det myntet som vi kunde se i den här pilotstudien var att när vi fick dem att lyckas tänka på sitt avfall, hur ska vi minska mängden avfall och hur ska vi källsortera bättre, så spelar det också av sig på andra miljöbeteenden, som att de började cykla mer eller gå istället eller äta mer hälsosamt. Men det hade ju ingenting att göra egentligen med det vi var ute efter, alltså att minska mängden avfall. Men det var ingenting jag räknat med, så att de rationella svaren på de insatta man vet man inte. Så jag vill bara tacka för en jättebra föreläsning och komplettera lite grann med detta, som vi också håller på att arbeta med. Innan du smiter vill jag gärna ta ett ord med dig också. Är det några kommentarer på det, Simon? Ja, nej, det är jätteintressant att höra alltid om olika typer av sådana försök. Och jag tror att det ligger väldigt mycket i att försöka bryta vanor. Och att få in, om man får in någon, på något sätt en hjälp att bryta en vana. Som en vana att man på något sätt konsumerar mycket saker som man sedan måste slänga till exempel. Eller när man beter sig på något sätt som man inte riktigt behöver göra. Men som man är van vid att göra. Det krävs en yttre påverkan för att bryta de vanorna. För vanor sitter väldigt djupt och är väldigt svåra att bryta. En till fråga här. Tack så mycket. Frida heter jag. Jag vill också tacka jättemycket för föreläsningen. Det var jätteintressant. Jag har frågor på tal om politiker. Jag är själv politiker engagerad, men jag tycker att miljö är det viktigaste. Men ofta när man pratar med politiker så anger man andra sociala frågor som mycket viktigare. Så jag undrar lite grann hur du tänker med attitydförändringar och vilka politiska medel har man för att förändra dem? Tänker du att skolan är viktig där? Ska man ta upp biologi till exempel som ett viktigare ämne istället för att bara prata matematik och svenska? Ja, det är en bra fråga. Attityder är inte så lätta att förändra egentligen. Speciellt inte de attityderna som är på något sätt starkt präglade av våra värderingar. För värderingarna är väldigt långsamt förändriga. Men, och i viss mån så är ju de nuvarande vuxna generationerna rätt körda ur det perspektivet. De kommer sannolikt inte att förändras så mycket. Men jag tror att utbildning är viktigt. Och ja, men det förslaget som Dobson har för sin ekologisk medborgarskapsidé, det är utbildning som nyckeln. Och ja, men han kommer ju också då från en kontext i Storbritannien där man har civics på agendan i skolorna redan nu. Va? Man pratar om medborgarskap och han menar att då kan man prata om ett annat medborgarskap också, eller ett utvidgat medborgarskap. Och få de som är barn idag att måste internalisera de normerna och de attityderna. Så det är väl ett svar. Och sen det är klart att attityder går att förändra med information och även riktat till vuxna, men det är betydligt mycket svårare. Men sen får jag bara kommentera då den här politikerfrågan. Det är ju klart att politiker är ju alltid en liten rävsax. Därför att man vill ju dels göra det som syns mycket och märks mycket. Därför att det vinner man röster på. Och det kan också vara ganska tillfredsställande att känna att man har klarat av någonting. Men nu har vi byggt den där vägen. Nu är det färdigt. Så när man jobbar tröstlöst mot en bättre miljö som inte kommer att någonsin realiseras under sin test, under ens karriär eller en sån här tid. Det är rätt svårt och det är klurigt. Ofta så krockar olika typer av mål och så. Jag tror att vi har en fråga här.
tror vi har en till fråga här framme. Ja, jag heter Stig Brokvist och har varit aktiv i Miljöförbundet Jordens Vänner här i Helsingborg i 40 års tid. Jag har också varit lärare i samhällskunskap och lite i miljökunskap också. Men när jag tyckte det var väldigt intressant och tacka speciellt för det här att du påpekade de saker jag hade läst om tidigare, att politiker tror att väljarna är mindre miljöengagerade än vad de själva är, och så är det tvärtom. Och sen också det här att du tog upp social rättvisa, oerhört viktigt. Och då tänker jag på, ja, dels att det krävs ett helt paket av åtgärder, men det kan jag inte nämna alla tänkbara åtgärder som behövs här, utan jag vill nämna ett exempel, och det är det här med bensinpris eller trängselavgifter. Det blir då orättvist för att den fattiga har inte råd, och då menar jag, då måste man hitta ett sätt att lösa det så att det blir lika kännbart för den som är rik, för de kör ju betydligt mer än de fattiga, men de fattiga kanske ibland behöver köra någon gång, så att det blir lika kännbart. Ett exempel vi har lagt fram förslag om, det är att höj bensinpriset med många 100% och sen införa rabattkort som är inkomstberoende och också behovsberoende, så att det ska bli lika kännbart oberoende av inkomst. Och sen så ska man den fattige naturligtvis inte kunna sälja till det där svart. Det måste vara begränsningar på det. Och hur det i detalj ska se ut behöver man snacka mycket om, men principen i alla fall. Tack! Ja, jag var lite intresserad av det här på när vi pratade om styrmedel, så var du inne på vissa styrmedel, skatter till exempel, som inte fungerar i USA lika väl, USA och England. Finns det några sådana exempel på styrmedel som du skulle säga inte fungerar lika väl i Sverige som används i andra länder? I Sverige är vi ju generellt rätt bra på styrmedel och rätt bra på att acceptera en ganska kännbar eller stor stat. Så vi är inte alls, ja, men det ligger i vår politiska kultur att vi är mer kollektivistiska. Det är på något sätt det systemet vi har och den kulturen vi har. Så vi tycker att det är helt okej att staten tar plats. Det är mycket besvärligare i de länder där man har en annan politisk kultur. Och den anglosaxiska politiska kulturen är ju mycket mer avbort inställd till den stora staten till exempel. Så där får man problem med vissa typer av styrmedel som känns som ingrepp i privatlivet. Men i Sverige så har vi inte riktigt, vi har inte den typen av problematik. Snarare skulle jag vilja säga att de marknadsbaserade styrmedlen kanske inte är riktigt lika. Alltså handeln med utsläppsrätter eller någonting. Vi tycker att vi kan lika gärna ha skatt. Det är bättre med skatt. Då ska vi hålla på och göra allting till en marknad, säger vi i Sverige. Men problemet är mer på något sätt åt andra hållet än för oss just när det gäller det. Om vi tittat på några andra länder, attityderna hos människor i andra länder och sådär. Vi hade ett studiebesök från Japan där de tittade på avfalls hur man sorterar soporna. Och de sa så här att i Sverige så är ni väldigt vill ni hemskt gärna sortera soporna. Och ni gör det på grund av just det de skett. Men i Japan där gör man det för att man ska, men viljan och attityden är helt annorlunda. Har ni kommit fram till sådana resultat också? Har sett sånt? Vi håller just nu på faktiskt att samla in data från ett par andra länder. Vi har den helt enkelt inte än. Från Australien, Nya Zeeland och Norge som är våra tre ytterligare komparativa fall. Och så att få igång någon slags som jämförande studie med Sverige. Men det saknas nästan totalt jämförande studier på miljöattityder.
Det gjordes en studie 94 som var ganska begränsad och dålig. Och efter det har det i stort sett inte gjorts någonting. Det finns ju vissa frågor med i Eurobarometern till exempel, där du kan titta på hur det ser ut i europeiska länderna. Men de frågorna är ofta väldigt begränsade och väldigt få för att göra